En månad kvar till julafton, Black Week, slut på rapporter nästan, desto fler kapitalmarknadsdagar, höjda mål från Alfa Laval inför sin idag och så ska vi prata om vart det kan finnas köpläge i SBB. Det är måndag, välkomna tillbaka till Börsfrukost. Jag heter Anna Stjernqvist och vid min sida har jag Peter Hedlund idag. Sista veckan av november alltså. Vi står inför Black Week och julafton om en månad i alla fall. Vad är din känsla nu, sista veckan av november? Ja, mer Black Week än jul får jag väl säga. Börsen har tjuvstartat lite ren här, lite billigare kurser och sen ser man ju reklamen bara dimper ner i korgen här. Starka signaler från svenska konsumenter då inför dess får man väl säga. Svensk Handel har ju släppt sin e-handelsstatistik där försäljningen ökade med 16% i oktober och det är också fjärde månaden i rad med uppgångar. Ja, men det är verkligen det känslan man har också, att det har börjat lossna för konsumenten på de lite billigare produkterna. Sällanköp och dyrare inköp är fortfarande trögt. Men det är klart att julhandeln är också enormt viktig och den tjuvstartar med Black Friday eller Black Month nästan som det är nu. Just det. Och vad mer kan man säga om börshumöret? Urstark rapport från Nvidia förra veckan, lite svagare jobbrapport och Nvidias rapport räckte ju inte till för det är fortsatt volatilt för AI-aktier och för riskfyllda tillgångar i stort får man säga. Bitcoin är ner 20% per månad. Med en månad kvar ändå till julafton, blir det tomterally eller inte, Peter? Ja, men det är just det där, det är lite ansträngt i synnerhet i USA då, som du sa. Nvidia kom med en rapport så alla liksom kunde slappna av och aktierna sjönk. Men sen följer trots allt aktien på det och börsen har inte liksom lyckats lyfta. Så att det finns ju en oro där, höga värderingar är alltid ett stort hinder att kliva över. Sen är det ju så att det brukar ändå vara ganska bra börs den här årstiden. Vi har PPM-pengarna kommer, om vi pratar svenska börsen, det är början på december. Och vi har också gått lite surt här nu sista tiden. Så att, men jag tror att det kan studsa upp lite, det tror jag. Ja, värt att följa även PCE-inflation, kärninflation som vi får på onsdag ifrån september då lite eftercentrande på grund av nedstängningen i USA. Väntat där i 2,9% i årstakt. Men här i Sverige och det som händer i veckan, det är ju nästan slut på rapportperioden. Vi har kapitalmarknadsdagar dock att se fram emot. Höjda mål från Alfa Laval i och med rapporten som vi fick för 3 veckor sedan ungefär. Ja, och det är väl det. Många tror ju att vinstlyftet kommer nu in i 2026 och det vill ju till att det gör det också för svensk verkstad är inte billig om inte det här vinstlyftet infrias. Men nu slipper man ju då så att säga den här negativa valutasmällarna. Det blir inte nya tullar utan man har så att säga anpassat sig till läget som det är. Så det är väl troligt att det kommer att bli lite bättre också. Eller vi får hoppas det i alla fall. Ja, och på samma tema kanske Atlas Copco, kapitalmarknadsdag på onsdag. Även Alimak, Evri, Peab, Stora Enso, skog och bygg. 2 branscher som har haft det tufft. Kanske. Ja, Stora Enso är den här strategiska översynen som de kommer berätta mer om. Man kanske knoppar av skogen eller att man säljer någon del, hur man det gör. Så det kan vara intressant att följa. Evri är ju bland konsulterna där har haft det tufft. Dålig Q2, lite bättre Q3 och nu sa man att organiska tillväxten blir -1-2% för året. Så att jag vet inte om det kommer hända så mycket där egentligen. Apropå nyheterna idag också, Vimian får ju en ny vd och vi kan väl titta på kursgrafen där, ser välbehövligt ut. Ja, och på 5 år så är det väl ännu sämre. Så att det är klart att när kursgrafen är som en slalombacke så finns det alltid risken att det blir vd-byte. Och några rapporter kvar också. Lundberg, Elekta, Verisure efter börsnoteringen här i oktober. Vad blir mest intressant? Ja, jag tycker faktiskt Lundberg är ganska intressant som aktie. Sen är rapporten knappast så intressant. Det är egentligen bara fastighetsdelen så vi får veta någonting om resten är i princip noterat. Så det är väl kanske Verisure då snarare när man kommer nu ska börja rapportera hur det kommer tas emot. Det var en väldigt positiv börsintroduktion så det är klart att den kommer, det är också det största bolaget här. Elekta har haft en lång period med bekymmer men ny vd på plats och det är väl klart att börjar man se lite tecken till vändning där så kan det ju också hända mycket med kursen. Vd köpte väldigt mycket aktier när han tillträdde också så att det tycker jag ändå är intressant att hålla koll på.
Väldigt intressant, har ju också fått en köprekommendation idag av SEB, kan vi väl nämna, det senaste i ledet. Många som varit positivt inställda till Verisure, inte minst Martin Blomgren här på EFN som rekommenderar teckna. Och vi kan kika till börsen nu som stiger 0,7% så här i inledningen. Alfa Laval är upp ungefär som börsen. Verisure är upp lite mer, ungefär 2%. Clas Ohlson backar. Och där ska man investera uppemot 450 miljoner i sitt lager, eller i Insjön. Ja, precis. Så det är väl en konsekvens av att det går väldigt bra för bolaget. Man vill utöka kapaciteten och sen finns det alltid effektiviseringsvinster också genom att automatisera lager, så det är inte så förvånande egentligen. Sen har det rapporterats om lite interna slitningar där, om man ska kanske skära ner på personal eller främja villkor och sånt. Men ja, det är helt enkelt en kostnad som man måste ta här. Man skulle få igen pengarna på 4 år tror jag, så det känns väl helt okej. Jag tycker inte det borde föranleda några större rörelser. SSAB är ner 3% och det är väl de här fredsavtalen då mellan USA, Ryssland och Ukraina och även europeiska länder som blandar sig i nu då. Just det, det har varit ett tag som det har gått sämre för SAB. Eller? Ja, exakt. Det har gått oerhört bra den aktien, hela försvarssektorn. Så jag tycker att det där är en bubbla. Överderat. Sen fick de den här Colombia-ordern med Gripen och drusade upp mot 560. Men sen har ju då de här fredsavtalen och kanske marknaden också kände att det är dags att ta lite vinsthemtagningar. Sen har det gått svagt här de sista dagarna. Ska vi gå vidare till SBB? Du säger sälj, men kanske köp. Apropå svagt de sista dagarna. Ja, de kommer med en jätteaffär här. En intern affär också som det alltid är med SBB, så är det lite struligt. Men då sålde man i alla fall ett stort block fastigheter för 35 miljarder med 8% rabatt för 32 miljarder ungefär till sitt norska dotterbolag PPI. Och sen är också huvudägaren Aker där, norska Aker, som gick in med pengar i en ny emission där och sen fick SBB nya aktier också i PPI. Så lite rörig struktur. Men summa summarum egentligen är att man har fått loss ungefär 10 miljarder. Så man har löst alla obligationsförfall framåt 2027-2028 tror jag det var. Så att egentligen är det så att det är den här omedelbara risken och som den är väldigt hårt blankad aktien. Så man har liksom så tagit bort det från bordet. Och det finns, tycker jag, om man litar på substansen de har så finns det en rejäl uppsida. Men då har man också bokförda värden i Svea Fastigheter och PPI. Men även om man justerar för det så såg jag en substans runt 5 kronor ungefär i B-aktien. Men vad jag tycker är intressant snarare är D-aktien. För där kommer du få utdelning som man får 2 kronor per år. De betalar ingen utdelning nu för det har gått väldigt dåligt. Så tesen är då att om man tar sig ur liksom de här problemen framåt 2028-2029, om man då kan börja betala utdelning igen, då kanske en aktie inte ska ge mer än 8% i direktavkastning. Fast partner ger ungefär 6,5% som referens. Och då ska den liksom uppåt 30-35 kronor kanske med de här utdelningarna som ackumuleras under tiden. Så att då har du en uppsida på liksom flera 100% medan du har en nedsida som bara kan gå till 0 på samma sätt som B-aktien kan gå till 0. Men B-aktien kan egentligen bara dubblas i ett riktigt drömscenario skulle jag säga. Ja, och hur länge får man vänta? Det är nog det som är risken, att man kommer att förvänta framåt som sa 2028-2029 egentligen. Man har stora obligationsförfall där som ska hanteras. Man kommer inte börja betala utdelning innan man har löst det, om man löser det. Sen finns ju alltid risken också att man inte väljer att prioritera D-aktieägarna. Man kanske väljer aktieåterköp eller köpa aktier i PPI eller något annat och bara väntar egentligen och skjuter det på framtiden. För det kostar ingen extra ränta på de här utdelningarna. Det är lite sådär osäkerhet för hur styrningen kommer vara, hur ägarna väljer att agera, även om det går bra. Spännande infallsvinkel och analys. Hela den läser man ju såklart på e5.se som vanligt. Tack för oss för nu. I Börslunch idag så är det valutafokus och gäster för det är Amanda Sundström på SEB och Ulf Andersson på DNB 11:45.